vårflodig Finspång och jag står vid Moa Martinsons staty i Norrköping. Kan det bli mer fel? Nej, vi ska börja med att ta en liten titt här vid Motala ström. För här har vi också ett enormt vattenflöde nu. Vattnet rusar och dånar fram här genom Norrköping. Motala ström är ett stort vattendrag. Kan rinna 360 kubikmeter per sekund där, när det är riktig vårflod. Jag tror inte det är riktigt så mycket här, men det är bra fart på vattnet nu. Så här i februari, det är den 10-11 februari, nu när jag står här, par minusgrader. Jag skulle kunna stå länge och prata om Motala ström och kraftstationen här. För i början av 1970-talet jobbade jag i kraftstationen nere vid Bergsbrunnhavet. Jobbade även en tid på Motala ströms regleringsförening. Men vi ska ju till Finspång, så vi får prata om den annan gång vid senare tillfälle. Men jag vill ändå titta på det här skådespelet, det här spillvattnet som inte kraftstationen kan ta emot. Ska ha några bilder på det innan vi ber oss västerut till vattendragen i Finspång. De är ju inte alls av den här storleken, men det kan vara dramatik ändå. Och det är viktigt att inte glömma bort att Finspång finns och gå och titta vad de levererar. Och nu har jag hittat husmoders graffiti också. Ja, nu börjar väl många tycka att den här filmen borde heta Mannen som aldrig kom till Finspång. Men lugn, lugn, vi ska till Finspång. Här dånar vattnet fram så jag smugit in i en liten gränd där. Finspång var det ju. Har jag glömt bort Finspång precis? Men det här var ett riktigt dramatiskt skådespel. Så jag var tvungen att dröja mig kvar ett tag. Så vi tittar på lite bilder i slow motion. Där vattnet fångas i sin rörelse. Det gör vi under tiden som jag åker till Finspång. Där har jag besökt tre kraftstationer. Tittat på vattnet som strömmar fram där. Vårflod i Finspång, ja det kanske inte riktigt är vårflod än. Vi är ju i februari, men det har varit mycket snösmältning och blivit höga vattenflöden i åarna. Och jag har valt att börja med att åka till Sonstorp, till gamla järnbruket här. Ett av Sveriges äldsta järnbruk lades ner 1910. Men jag är ju i första hand där för att uppleva de här vattenflödena. Enorma vattenmassorna som strömmar fram i åarna finns på förbi det numera nedlagda gamla järnbruket där. Ja, riktigt fascinerande. Men det finns ju flera kraftstationer här i Finspång. Så nästa anhalt blir Rämninge. Där ligger också en liten kraftstation och ån kommer från Sonstorpsbruk. Rinner förbi Rämning här. Ser att det är bra fart på vattnet. Mycket vatten släpps förbi. Kraftstationen kan inte ta emot det stora vattenflödet. Man får dumpa förbi en hel del vatten. Det är där jag kan stå och beundra här. Det forsar och rusar fram här.
vidare ner mot Finspång. Kom väl ner till Glan senare där vattnet på ett eller annat sätt. Det här åsystemet där i Finspång som kommer upp från Grytjörn, Sonstorp, vidare uppåt till Finspångsskogarna. Men är det inte helt fantastiskt att stå och beundra vattnet där? Nästa annars blir Stjärnviks kraftstation. Då är vi nästan ända nere vid Glan, rätt så nära Finspångsvägen. Och här är det också fart på vattnet som vi ser. Man får släppa förbi mycket vatten. Det finns en hel del spännande att titta på här vid Stjärnvik. Men idag är jag ju här för att beundra och känna in det enorma vattenflödet som rusar fram. Ja, gud, vilka ord jag får till när jag ska beskriva hur vattnet forsar och dånar fram med dundrande kraft i vår landskapets evigt ljusa och mörka skimmer. Nej, nu ska vi inte fantisera till det här allt för mycket. Men jag tänkte avsluta den här filmen med ett lite längre klipp på de här bubblorna. De är filmade i slow motion och väldigt rovgivande och avkopplande att sitta och titta på de här bubblorna. Så ni får titta hur länge ni vill. Men ta er tid och sätt er och titta på de här bubblorna. Riktigt spännande, slumpmässigt skådespel. Riktigt rogivande för den inre mentala trivseln. Och sitta och drömma sig bort i bubblornas värld.
Mm.